Det här, det är Nagajolokia, eller också kallad spökpeppar. Fram till 2012 var det här världens starkaste chili. Nu ska jag ge den till mina höns. Men innan jag ringer djurskyddsföreningen, se hela filmen först. Kom se. Tuppen först. Varsågod. Hönan vill ha den för sig själv. Vi får komplettera med lite små habanero. Att det inte ska bli så orättvist bland hönsen. Som ni såg, antiklimax. För hönsens del så skulle jag lika gärna kunna ge dem vindruvor eller vinbär. De känner helt enkelt inte av styrkan i chilin. De tror att det här är ett evolutionärt drag hos chiliväxterna eftersom de vill att fåglar ska äta dem och sprida deras frön. Fåglar tuggar ju inte sönder fröna som däggdjur gör. Därför har chili het smak som avskräcker däggdjur, men hönsen och fåglarna älskar dem och sprider fröna.